Hejsan, Lisa här. Idag blir det en liten snutt från en Facebook Live som jag gjorde till Ceiling Papers. Så jag har speedat upp den så att det ska gå lite snabbare att se den. Och jag börjar med att skära till en kortbas av ett basilpapper, walnut cream. Kommer inte riktigt ihåg måttet på den där, men någonstans typ 5x7 tum kanske. Så jag viker alltså och gör en egen kortbas. Och så tar jag ett kraftpapper. Och det är lite stadigare, det spelar inte så stor roll vad det är för någonting. Men det jag hade att hitta en bit av var ganska tjockt. Så det skär jag pyttelite mindre än min kortbas. Ni ser att det var en liten ram runt omkring. Så vi ska jobba på kraftpappret här. Och så ska vi se, jag fick hjälp av tittarna här att välja färg på de här. Jag hade några olika som jag hade gjort. Och det är då en stämpel från Dina Wakley, Be Willing, så de här kvistarna. Och jag har gjort dem med scribble sticks som man målar på. Och vi ska visa den tekniken alldeles strax. Så det vart den blå kvisten, eller blågröna. Den röstades fram. Och så ska vi jobba med lite scribble sticks här nu då. Så att jag tar några som jag tror att jag har använt. Något liknande där i alla fall. Och de ska vi använda på en bakgrund här. Halftone and rings. Så det blir ringarna här från Tim Holtz. Och då doppar jag den här änden med scribble sticks i vatten. I ett gäng sekunder. Man ser när det börjar flyta lite färg på vattenytan. Då har den liksom löst upp sig. Så att det går. Och så målar man på stämpeln. Och det funkar såklart bäst på gummistämplar. Och de är även lättast att göra ren efteråt. Men vill man prova på clearstämp så gör man det. Kom bara ihåg att göra rent. Personligen tycker jag att det är lite lättare med gummistämplarna just med det här. Och så ser ni att jag kör samma sak med den andra lite mörkare blå färgen. Doppar den i vatten och så ritar på. Och sen mistar jag lite grann med vatten på den. Bara för att få upp mer fukt. Ifall att jag torkar lite grann. Sen stämplar jag. Och så gäller det att göra ren den nu på en gång. För det är akrylfärg i de här. Och det torkar. Och då sätter det sig fast på stämpeln. Skulle man ha oturen och glömma det. Så kan man ta lite sån här. Vad heter det då? Som vi har nu och har på händerna överallt. Ja, ni vet. Hand sanitizer. Såna gelé, medium och allt vad det är. Det löser upp akrylfärgen. Så det är ett tips. Mer stämplar. Dina Wakley, Ledger Girls. Så där ska vi ha ett gäng här. De här som sitter. Tre stycken på samma. Ja, jag stämplar det. Ni ser att jag använder biten som blev över utav mitt basilpapper. För då håller jag mig i samma färgskala där då som bakgrundspappret. Och lite mer Dina Wakley stämplar, no refunds, så kör vi texten därifrån. Och så kommer jag på att jag ska använda den där ramen också. Så den tar vi. Och så lite mer scribble sticks här. Ni ser, de är fortfarande väldigt kladdiga i bakänden där när man har löst upp dem i vatten. Så. Mm. Jag har kört dem där som min akvarellask när jag var sjuk, så soffpysslade. Ja, och så frågan då. Skulle det bli en cerise eller en orange? Ja, det röstades fram den orangea och det är cheddar. Så den tar vi. Doppar i vatten och målar på stämpeln. Samma sak här alltså. Så det blir lite akvarellkänsla på de här. Mista den lite och så stämpla och så göra rent såklart. Och det är lättast att göra det där absolut på en gång när man är klar. Alternativt kan man ställa stämpeln på en sån här baby wipe eller någonting som är blöt eller en blöt handduk eller någonting om man behöver vänta lite, man gör rent. Och så ska det klippas isär här då. Så vi speedar upp den där lite grann så går åtminstone lite fortare. Jag klipper även inuti ramen. Och så lite text.
Den där ska vi ta och frisera lite mer sen innan vi använder den. Men den får ligga åt sidan så länge. Lite tissue paper, Just Words från Dina Wakley. Det är massa olika ark med texter helt enkelt. Både skriblat och maskinskrivet och lite allt möjligt. Så jag tänkte jag ska ha en bit på mitt kort här. Så den där har texten åt rätt håll, tänker jag. Så det vill jag ha. Så jag river till en bit som passar. Och här vart en liten bläddring igenom för att se hur papperna ser ut. Som sagt, stort och smått och lite blandat. Så limmar jag fast den där med Nuvos lim. Det är väldigt smidigt har jag upptäckt det limmet. Det biter på det mesta faktiskt. Både tyg och papper. Så jag skrynklar till den där lite grann för att få lite mer dimension. Och så har jag plockat fram min gamla cheesecloth här. Det var länge sedan jag använde den. Men det vart jag lite inspirerad av att använda. Så får det bli. Och så hittar jag en bit spets från Prima. En jättegammal spets. Och cheesecloth är alltså ostduk. Sånt som man har när man tillverkar ost. Det finns väl lite olika såna där typer av nät. Annars kan man ta lite trådtrassel eller vad som helst. Man får vara lite uppfinningsrik. Ska vi montera dem där då. Först på med lite utav ostduken. Och jag limmar med det där limmet, samma som ni ser från Nuvo. Och så tar jag några sådana där häftklamrar. För säkerhets skull och en kul detalj också. Tredje kuddar. Just de här var väl från Tonic Studios. Så kan jag klippa till den storlek jag behöver. Ni ser de är stora och fyrkantiga från början. Ramen ska dit först. Ska vi se hur vi ska sätta dit den. Lite kuddar på den också. Gäller att planera bara. Och så ska vi stänka lite grann då. Så jag tar min Distress Spray Stain, den som är Picket Fence, en vit. Och den är faktiskt kanonbra vit har jag insett. Väldigt, väldigt bra. Ni ska få se hur mycket vitt det blir utav den här. Och det håller sig så. Så överlycklig att jag började rycka fram den där. Syns ju väldigt, väldigt bra på kraftpappret. Torka det då. Så vi kan fortsätta att sätta på lite grejer här. Jag tar lite tjockare 3D-tejp. En sån här jumborulle från början. Det är inte så speciellt mycket kvar på den nu. Och så tar vi lite sytrådstrassel bakom den. Och lite extra lim eftersom sytråden tar bort lite utav det häftande från den här dubbelhäftande tejpen. Kan det vara bra med en skvätt lim på också? Texten ska också få lite dimension tänker jag. Så 3D-tejp även på den.
ska det där monteras bara. Dubbelhäftande tejp från Tonic Studios. En lite bredare modell. Väldigt lätt att riva av. Enkel att hantera. Och så sätter jag på det här på min kortbas. Så där är helt enkelt kortet klart. Så stort tack för att du hängde med och kikade på den här videon. Ha det så bra. Vi ses i en annan video. Hej då!